Här kommer en liten storytime om när jag fortfarande bodde hemma och min mamma var på jobbet och hörde på radion att det brann och det är brann på våran adress. Så här kommer en liten story som jag imiterar. Varsågoda! Se här, knappar in här. Just nu så brinner det i ett höghus i Kungälv på Nunnegårdsgatan. Brandkåren är på plats och försöker släcka denna brand. Nej men vad i helvete! Det är våran adress! Svara nu ungjävel! Hallå? Ja, det är mamma. Det brinner! Ser du eld? Det brinner på våran adress! Va? Ja, här brinner det inte. Jo, det brinner! De sa på radion att det brinner! Hur mår Stina? Är Stina oskad? Lever Stina? Ja, ja, hon ligger här jämte mig. Men det, det brinner inte här, mamma. Men det, det är huset längre ner här som brinner. Okej, okay. vilken tur! Ja, det är synd för grannarna, men vilken tur att ni mår bra. Ja, men kul att du frågar hur din hund mår före din son. Det var bara reaktionen. Det är så det blir. Men hon mår bra eller? Och där fick ni en liten touch av vad som hände. Och tack och lov att inte Stina, våran hund, brann inne. Nej, jag skojar. Det var bara en eh, reaktion mamma fick tror jag. Så inget illa menat mot hennes reaktion. Det var bara lite roligt. Så tyckte ni den här storytimen var rolig? Eller tycker ni att det är roligt med storytime? Så skriv i kommentarerna om ni vill ha fler storytime, så fixar jag det.